Ja, välkomna allesammans hit till sosse.tv och julkalendern 2011. Vi som sitter där och öppnar luckor, det är en samma goa gäng, Nisse. Och så Roffe, såklart. Och idag så hade vi tänkt att vi skulle ge ut en lite annorlunda julklapp. Som man kanske bör tänka till lite på när man delar ut den här. Det är ju så här att de som arbetar inom Göteborg, de ska få den här julklappen utav oss. Och den är lite speciell. Det är ju så här att i Göteborgs stad så ska de anställda spionera på varandra. Det är så här att gamla goa Göteborg håller på att förvandlas lite av ett gammalt DDR på grund av att vi har haft mutor och så vidare i kommunen. Så nu har man gått ut och gjort ett dekret att man ska anmäla varandra och man ska försöka få rättsida på detta med lite tvivelaktiga metoder kanske. Så nu uppe det lilla goa Göteborg, det här lilla London, och blir egentligen till något DDR-aktigt. Vad är det egentligen som vi ger för julklapp idag? Ja, det är ju något klassiskt. Något man har i alla gamla spion-thrillers. Som vi vanliga hedliga människor bara har på sommaren. Medan spionerna har det året runt. Och det är solglasögon så man inte ska behöva känna igen varandra. Att man kan smyga omkring och ingen vet vem man är. De kan man ha även på sommaren när det är solsken. Ja, ja visst. God jul alla ni som arbetar i Göteborgs kommun. Här får ni ett par solglasögon. Ta väl hand om dem. God jul.